Vi kan säga att 2021 har varit ett speciellt år. Men vilket år är inte speciellt? Världen är i ständig förändring och vi är i ständig rörelse. Det är ett tillstånd som vi på Derome gillar. Vi utvecklas tillsammans med kunderna och medarbetarna. Under året har vi blivit många fler. Flera hundra faktiskt, som förenklar kundernas vardag. Bland annat startar vi maskinuthyrning och redan nu går det som en, ja, maskin. Med fossilfritt i tankarna, såklart. Vårt innovationsprojekt Hoppet har blivit klart. En milstolpe i klimatsmart byggande. Och vi arrangerade ett stort samhällshack för att utmana framtidens byggande ännu mer. Under året har även Sara Kulturhus, ett av världens högsta trähus, invigts. 20 våningar i trä. Det är högt det. Och vår styrelseordförande Karl-Erik har fått medalj från kungen. Våra sågverk byggs ut och vi har fortsatt att förvärva. Och det gör vi för att vi älskar att utveckla bolag. För vi är inga rivare, vi är byggare. Men är den här resan en dans på rosa moln? Inte alls. Våra medarbetare sliter varje dag. Och 2021 har minst sagt varit ett utmanande år. Kantat av materialbrist och andra krångligheter. Men vi gör vårt bästa hela tiden. Tillsammans möter vi utmaningarna. Medarbetare, kunder och samarbetspartners. Så stort tack för 2021. 2022 då? Jo, det blir nog också ett speciellt år.